Välkomna åter. Vi är ju fortfarande kvar på den 11 augusti. Första riktiga rädedagen här för de tyska styrkorna. Och klockan har avancerat fram till 4. Målen för Luftwaffe är fortfarande den här södra delen som har varit på de senaste 4 eller 5 målkorten. Och vi har kastat upp våra styrkor i patrull. Så att vi kommer helt sonika att påbörja nästa raidfas. Raid Target Determination. Fairbury City med strategic value 1. Och det kommer att bli ingen alls. För det är low priority på cities. Och 1:an är bara streck. Så att vi kommer att direkt dra nästa kort. Och det är Biggin Hill. Ett flygfält med strategiskt värde på 3. Ska vi se. Flygfälten har ju medium prio och 1-2 så kommer det att bli en minor. Annars så har vi en major. En major raid mot Biggin Hill. Raiderna 1-4-5. De står fortfarande i Beachy Head och Rye. Vi har en observer core på 5. Och detta ger oss 9 att börja med på vår detection. Ett högt bra slag här nu och vi är nöjda. En 6 är ett väldigt högt och bra. Och vi får early och limited. Då ska vi se vad vi är. Poor intelligence. Nej, raid size determination är vi på. Major raid. Limited och accurate. Jajamensan. 6 stycken. Och vi hade early. Vilket betyder att de som patrullerar in range får komma med. Och on route även de på marken. Och jag tänker som så här nu. Att det är dags att tvåla till den där tysken. Så att vi kastar upp det vi kan mot den här. Och hoppas på att det inte blir några fler follow-up raids på den här. Men vi ska se vad vi får in. In range 3-11 är ju den här gruppen här. Och där har vi ju 2 stycken. 2 Spitfires till och med. Vi har även London som är on route. Men där kan vi inte ha någonting. Där har vi också 2. Vad hade vi? Det var 6 stycken. 2-11 och 6-11. Ja, där har vi ytterligare 2. Många med C hade vi kastat upp där. Sen har vi Biggin Hill 7-11 där. Och där får vi använda även de som är på marken. Och jag tänker nog att vi tar de som är på marken. Oj, det blir bara en massa C och B. Det borde inte gått. Men det gör ju ändå att vi har 7 stycken skvadroner som ska gå upp och möta de här 6. Och vi har ändå... Ja, vi har lite kvar i alla fall att möta om det kommer ytterligare någon raid. Kanske inte det bästa, men så är det. Då har vi Raid Deployment Phase. Då ska vi se, då har vi en Messer 109. Vi har Junk 88. Och bägge de Junk 88 är brända. Så att vi går till nästa steg här. Jag ska dubbelkolla det här bara så att jag inte fuskar vilka det är vi byter ut i vilken ordning. Jag tror att det är
uppifrån och ner helt enkelt. Junk 88, Henkel 111, DU17. Men det var det inte, utan Substitute Junk 88, den DU17, den Henkel 111. Så att det blir en Dornier 17 istället. Sen kommer 2 stycken till Measure 109. Här hade vi en B och en C vi behöver där. Sen en Henkel 111 och en Measure 109 på Channel Patrol. Och vi hade där, då tar vi en B. Och högen är lika. Så att det blir en A på Channel Patrol. Hunter Interception. Och jag tror att vi ska skicka vidare de här 2 Hurricanesen upp. Bara för att vara säkra att de här blir interceptade. Och sen så håller vi tummarna för att vi slår bättre än vad vi gjort innan. Den här. Raid Approach Event. Håll tummarna. Weather moves east. Clear på bägge så det blir ingenting där alls. Och Hunter Attack. Vi har 3 skvadroner. Nej, fel. Vi har 3 stycken grupper. Och vi har 12-18 poäng. 3 och 18. Vi skulle ha räknat innan så hade vi kunnat... Nej, vi hade inte kunnat komma upp bättre om vi inte hade sparat flygplan. Men så är det. Och det vi vill ha här är ju kanske att C får gå igenom. Så en 5. Ja, 5 där. Kom igen nu då. Ett bra slag vill vi ha idag. En 2. Och 2 var det absolut sämsta. Såklart. Tyska förlusterna är på A ingenting. Och då kommer vi få upp en i Close Escort. Sen är det en Light Loss och en Abort. Så en Light Loss på den där. Och då får vi ett Victory Point. Tjoho. Och en Abort. Och Abort gör att den kommer till Flight Reduced är det ju. Medan vi får Disrupt på de här. Och jag lägger dem lite emellan där för jag vill ha kvar dem. Det som är nackdelen här är att C tar Light Loss. 1, 2, 3. Det fylls på bra här. För innan vi väljer att om vi ska skicka de här till inflight eller skicka upp dem så vill jag räkna över bara våra odds här. För att vi har ju 11 plus 17 mot 3, det vill säga då är vi uppe i samma där. Kommer vi upp i 19, det vill säga vi skickar in den där Hurricanen också. Så har vi nästa. Och sen så är det 2 poäng till. Som inte gör någon nytta. Så att jag tror att vi bara tar och skickar över den här Spitfiren här. Och det innebär att vi kommer att vara här om allting går som det ska. Men det får vi se. Vi har ju en Raid Target Event.
Low level bombers. Shift down 1 row for squadron attack. Shift 2 columns right for bombing. Det var trevligt. Det var faktiskt nog den första bra vi har haft här. Så att det kommer alltså inte göra någon skillnad nu. Men här, från det jag räknade ut, men här skiftar vi den här alltså 1 neråt i skvadronattacken. Och nu ser ni här att det står H. Det betyder heavy damage. Slår vi rätt nu så kan vi göra bra med skada. Eller bra, men det är några plan i alla fall som kommer att vara utanför leken ett bra tag. En 6 hade varit fantastiskt. En 3 inte lika så. Jo, i och för sig. A tar heavy. Och titta där. De ska upp dit till och med. Och de här ger oss 2 poäng för varje. 4 poäng. 1, 2, 3, 4. B tar light. Och det var ju den där hänkaren. Och det ger oss ytterligare 1 poäng. Så fanns det inga kvar. Medans vi på tärningslag 3 tar på B så är det en disrupt. Och det där... Ska vi se, reduced... Nej. Hade vi tur, jag trodde att den skulle bli light loss när den var disrupted. Och en abort på övriga. Och då går de också att reducera sig. Det gör faktiskt inte så där mycket för min del. Tråkiga var ju de där 3 skvadronerna som åkte till light loss. Nu har vi vansinnigt mycket där. Men Biggin Hill är räddat i alla fall. Och tysken åkte på en liten näsbränna. Den här kommer tillbaka dit. Ingen bombardment. German recovery. Och det finns inte tid för de här. Så att de blir reducerade och lagda tillbaka. Sen är det clock update. Time advance 1. Det kommer att bli en ytterligare raidfas här. Det vill säga, jo, det tillhörde luftflotta 2 här. Och rearm har vi inga i till sektor. Land till rearm, patrol to rearm. 1.12 hade vi där. 4.11. 7.11. 4.10. 3.10. Vad nog det är. Full in flight to rearm. Or reduced to land flip to full side. Och om vi tittar ut över kartan så har vi inte så mycket, men det är det vi kommer ha kvar för denna timmen. För att avancera tiden igen så kommer vi att avsluta dagen. Och ja, de här nere är framtida eventuella förstärkningar. Men det mesta vi har ligger på det här brädet bredvid. Advanced Warning ska vi se. Och det är i luftflotte 3s område, bägge de här korten. Här borta alltså. Och det är ju de här 3-4 områdena. Och jag tänker nog att vi skickar upp och skickar fram helt enkelt. Ja, där hade vi 2 kvar till och med. Du får gå på patrull där och så skickar vi fram dig där. Vi vill ha upp patruller här i alla fall. Patrull, patrull. Patrull. Nu har vi en liten kvar där.
Ja, det kan ju inte skada att få fram den i alla fall. Den tunna röda linjen kändes detta lite som. Jag hade ju kunnat satsa lite mer på att få upp försvaret här. Men jag vet, ja, kanske hade fått fram en skvadron till i bästa fall. Men då hade jag inte haft något försvar i det här området. Om det skulle vara som så att vi går igenom de här två korten utan att det blir några räder. Vi börjar på nästa rädfas och då tar vi det där kortet. En port med strategic value 3, det är en major raid i 410. Radarnät 1 och 2 i Worth och West Prowl är båda igång. Observer Core 2. Sen är det Major Raid 9. Jag undrar om jag inte glömde den modifikationen förra gången. Det hade varit 15, 1, 2, 3. Very early men limited. Vi hade kunnat få upp lite mer mot dem. Jag tror att jag inte satt in allt vi kunde ändå. Men en 9 där. Plus en 5, det är 14. Sufficient and accurate. Så att vi ska ta en... Ska vi säga major raid har vi accurate, då är det 7 stycken. Och det får vi se innan vi skickar upp någonting vad det är för någonting. Oj, här var det mycket messers. 7 stycken av... Då är det 5 stycken meshes. Så vi ser. En A, en B och en C kommer till Huntbox. Vi har 2 Daniel 17. Jag tar en B och en C där för att jämna ut högarna. Och sen har vi en 109 Channel Patroller inne i Close Escort. Lägger en A i Close Escort för ett ABC och en B Channel Patroller. Och vi hade Sufficient, det vill säga Squadrons Patrolling and Insectors en route, och det är bara 410. Om vi försenar lite så kan vi även få in 310 och 110. Knivigt läge. Vi kommer förlora. Går vi inte upp och möter med någonting så kommer vi att förlora poäng. Det är för sig bara 1 poäng. Som det ser ut nu så kan vi gå upp med max 3 stycken. Om vi väljer att gå upp efter de har bombat och ta dem på vägen tillbaka. Men då kommer vi även möta Channel Patrollen så att det är 4 skvadroner. 3 skvadroner mot 4 grupper. Och vi kommer komma upp i max 9. Det är en rätt dålig tabell. Så 4 och så 9 det är C-tabellen. Där har vi H på våra plan. Och den heavy damage kan jag vara helt utan faktiskt. Ja, det smärtar mig, men den här räden får nog ta och gå igenom utan att vi gör någonting. Interception, Hunt Interception, nej, de här kommer ju att gå hit.
Raid approach event. Vi ska se här. Bombers break formation. Reduce all B bomber gruppen. Hunt attack. Raid target event. Går vi ju snabbt igenom här. Channel Patronus close escort. If the raid target is coastal. Coast står det där. Ser ni? Uppe. Move all gruppen from channel patrol box to close escort box. Här har vi sen bombvärde på 6. No bombers intercepted. 2 columns right. Inga dive bombers. Patchy clouds. Broken clouds. Bla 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 bla. En etta så klarar vi oss utan 1 poäng i skada. Och det förlorar vi 1 victory point för. Vi kommer även att förlora 1 victory point för att vi inte gick upp och mötte den. Därefter så fortsätter de här hemåt. German Recovery. Vi ska se, de här kommer inte att flyga igen idag. Nu tog jag från fel hög här helt enkelt. Det här var ju inte luftflotte 2, det här var ju luftflotte 3. Och vi ska skicka över det till dem helt enkelt istället. De här ska tillbaka. Vi ska se, vi hade 2A, 2B och 1C. Vi bara vänder dem om här. Och sen var det ju en Dornier och en Junker 88. Och Dornier finns inga, så då byter man ut till Junkers här. Dorniers hade vi inga, så vi byter ut till Junkers. Jag får klaga på solsting eller någonting sånt där. Det har varit första riktigt soliga varma dagen här idag. På väldigt länge nu. Men det var inga andra resultat av det så. Men time advance 0 follow-up raid. Och en follow-up raid är, ta fram samma kort. Och vi gör en ny raid här. Jag ska ta och dubbelkolla bara ifall man ska slå för raid priority direkt. Sent omsider hittade jag att man slår inte för German raid priority igen utan går direkt på detection. Och vi hade 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plus 4, 13. Early and poor. Poor Intel Squadron Commitment. Det vill säga att vi måste bestämma oss nu om vi ska gå upp eller inte. Vi har ju en early. Det vill säga att vi kan skicka in alla de där 3 och jag tror inte att vi får ett bättre tillfälle. Jag tror att vi kör en chansning helt enkelt. Oj, där kom zoomen också. Får ni hålla tummarna här. Raid size och raid deployment.
9. Och vi har Messer 110. Closest scored, sen är ME 109. Dornier hade vi inga så att det blir en Junk 88. Sen är det 110 till. En 109 till. En Heinkel 111. Hade många C. Eller en C redan. Sen är det en 109 på Channel Patrol. En 110 och en 109 till. Och de sista jaktflygen som de hade tillgängliga för dagen. Ja. Det här var kanske ett misstag. Men nu är misstaget gjort och vi får leva med det. Hunter Interception. Jag vill nog inte döda av mina Hurricanes. Jag kan ju ta som jag har berättat innan att jag kan ta och reducera en grupp för att skicka igenom en annan upp till bombboxen. Men då hade vi haft kvar 5 poäng här mot 3 grupper, så hade det kommit upp i den där B-tabellen som hade gett H-resultat för oss. Nu är i alla fall vi uppe i 9 här. Det vill säga att det finns en liten chans att vi kan komma igenom en not. Eller rättare sagt, vi kommer komma igenom en not-plan. Slår vi 1, 2, 3 så är det i alla fall reducerat. Men det är inte idealiskt. Men vi ska se vad som händer först här. Raid Approach Event. Håll tummarna. Clouds inhibit hunters. If the regions patcher, nej. Sånt tur hade vi inte. Det är alldeles för bra väder för det. Så det som kommer att vara här är att vi hamnar på den här tabellen. D-rutan och ja, 4, 5, 6 hade jag gillat. 3 är inte lika mycket. Disrupt och abort på ledet tysken. Så det är inflight och reduced. För oss så är det en light loss igen. Men det är disrupt på A, abort på B och light loss på C. Vi tar och flyttar den där. 1-10 och reducera. Disrupten kommer att ta sig igenom här. Abort ger väl att vi går till inflight reduced. Och då har vi i alla fall gått upp och mött bombarna så att de kommer inte få den där bonusen för att bomba. Men vi ska ta en target event innan vi väljer vilken av de där som vi går mot. Patrollers vector away. Move all full C patrolling squadrons to the in-flight box. Ja, tack för den. Här har vi C. B, B, A, B, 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 C. De har ju 5 vardera. Men den här har 6 i värde, Heinkel 111, så det är den jag kommer att gå på istället. Junken går åt sidan och tar med sig en Messer. De här stannar kvar.
Och vi får, ska vi se, 2, 4, 6, 12 mot 3. Det är en tabell bättre än där vi var innan. Och vi vill ju gärna slå ett bra slag. Det har inte varit så många av dem på det här. Men nu kommer vi nog få en light loss till här. Vi ska se att på ett slag på 2 så går A utan några hämningar. En light loss på B och en disrupt på C. Så vi har en light loss där. Men vi får en båt på oss och vi kommer att gå till light loss också, så att de där tar ju ut varandra. C var disrupt. Och det enda som händer är att de stannar. Nej, vänta. To in-flight reduced. Och de här bombar oss med 10 poäng. Ta en sån där till och lägga upp den där borta. 10 poäng. No bombers intercepted stämmer inte. Die bombers nej, patch nej. Utan det är bara rakt upp och ner på den där. Som förra gången, en 1 vore fantastiskt. En 4 inte lika så, utan det där ger oss 2 poäng. 1, 2. Därefter så flyttar jag de här till in-flight-boxen och en German recovery på den. De här är ju spenderade nu. Det finns ju inte tid på kartan mer. Och det är kanske tur att allt deras jaktflyg är bränt. Jag ska visa alldeles strax varför. Time advance 0. Det betyder att vi kastar det här kortet. Det är inte en follow-up på samma, utan vi går vidare på nästa. Och det är också Weymouth Port. Men nu är strategic value 2. Vad gör det? Här slår vi en 1 så är det en minor raid. Ja, det är en minor raid. Radarna 1, 1 och 2. Observer kort 2. Det är alltså 6. Plus ett tärningsslag. 11. Vi har sufficient men limited. Och jag kan säga att vi har inget flyg uppe som kan gå och möta detta, så att det kommer bli en minor raid med 3 plan. Och en Messe 110. Som de inte har. Ni ser, de är bägge flippade. Och då byter man ju ut mot Messe 109. De är också flippade allihopa. Och de får inte använda från luftflotte 2. Så det här blir ingen räd. Eftersom de inte kunde skicka på några flygplan överhuvudtaget. Och där har vi lite tur. För vi behöver inte dra några event cards för det. Utan att när detta händer så skickas klockan framåt 2 steg. Och då når vi end of day. Vilket kanske är väldigt bra för vår del. Och då har vi kommit till, nu ska vi flytta undan den här ett litet tag. Calendar update phase. Squadron and group reset. Och då kommer vi att flippa alla de här till sina fulla sidor. Hur?
Så de är startklara igen. Den var B och den var A. Och här hade vi lite mer tjafs. Allt detta kommer att placeras ut där det ska. Alla de här kommer att placeras tillbaka från början. Jag tror att jag gör det utanför kameran, så får ni skippa det. Och det ser ut så. Det är fortfarande väldigt mycket som ligger på den här, men det är alla våra light losses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och det är precis det vi lägger minus i poäng. Men vi har tagit och gjort lite förluster i alla fall. Det är 4, 5, 6, 7, 8 kan man räkna dem som inte riktigt bra byte, men ändå. Resolve Night Race, då hoppar vi över Day Advance. Och ska vi dra sådana här dagskort. Och det vi börjar med att titta på det är 4 days elapsed. Det var ju som så här att tyskarna hade ju räddagar. Så nu är vi framme i 15 augusti. Jag kan lägga den ovanpå istället så ser man så. Ja. De hade räddagar som var lite intensivare. Alla andra dagar så var det småräd och man utvärderade det som hade bombats innan. Och kraftsamlade inför en ny attack. Vi ska se, nästa steg här är ju Day Event. Och då har vi Set German Target Priorities. Just det, nu är det ju så här amerikanskt. 11-20 augusti, vi är 15 augusti. Ja. Radar och ports är low. Hejsan hoppsan lillebror. Ports och radar på low. Airfields high. Industry high. Oj då, nu kommer de alltså satsa stenhårt på att slå ut oss i Fighter Command. Och status är low. Så vi kan räkna kallt med väldigt mycket skit som kommer vår väg. Ja. Update replacement points per day card. Och då har vi ju fått 9 Hurricanes, 6 Spitfires, inga Blenheims. German Fighters får 7 och Level Bombers får 6. Och vi börjar väl med Hurricane som får 9. Som kommer upp till 18. Spitfires går upp till 12. German Fighters går upp till 18. Veckorna högt. Level Bombers upp 6. Så upp till 15. Sen har vi Pilots. Då kommer vi precis till minus 10 så vi får bara 2 piloter. De där hade vi haft 1 poäng till jag haft på minus 9. Så jag har fått 4 istället. Så att nu kommer de galna polackerna. Har ni inte sett den filmen så tycker jag att ni ska se den. Jag tror att den heter Battle of Britain. Där visar de galna polacker helt enkelt. Sen är det Light Loss Replacement. Och vi börjar med den lede tysken här. Här har vi 3 fighters. Som vi placerar tillbaka. Om jag bara får grepp om dem. En till luftflottet 3. Sen hade vi en där och en här. Och drar vi ner fighter replacement med 1, 2, 3. Hade en Heinkel 111. Och drar ner level bombers
med 1. Vi har ju också räknade till 10 förra gången. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Som vi vill få in. Och då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 Hurricanes. Och sedermera då 4 Spitfires. Experience Pilots kostar det här oss också. 1 för varje. Nere på 0. Vi måste alltså ta ett beslut på att vi får en som är oerfaren. Och det kommer bli den här. Och den vänder man bak och fram. Tills dess att han har gått upp och mött en räd så kommer han att vara oerfaren. Övriga placerar vi tillbaka på respektive. Hur? Där. Ja, ser det bra ut. Om man bortser från victory pointsen och de där erfarna piloterna. Heavy loss replacements. Och det är en av varje för dem. Så fighter och level går ner varsitt steg. Sen har vi reinforcements här. Och under den fasen så kan vi välja att ta in de här planen som ligger här under. Får ni nog fokus här snart. Och eftersom vi är 11 till 16 augusti så kostar det oss 4 poäng vardera. För att få lite mer på banan. Och jag undrar om vi har råd att komma ner till minus 18 poäng. Jag har glömt en sak. Inser jag nu. 4 days elapsed. Vi får 4 victory points för det. 1, 2, 3, 4. Och kommer ni ihåg det här? Det som jag pratade om innan. Med piloterna. Vi är på den istället. 1. Och den här är inte oerfaren. Då har vi nog råd att sätta in 2 stycken. Så vi tar oss till minus 14. Det är inte bra, men vi måste ha in mer på banan. Jag undrar om det inte är som så här att 711 behöver en förstärkning mitt i smeten. Så vi i alla fall har 3 på vardera här. Likaså 511. Eller ska vi ta... Jo. 511 får en också. Då har vi 3 skvadroner på alla de här. Och 1 eller 2 på de yttre. Det hade varit väldigt snyggt att få upp lite mer i mitten. Men jag tror att jag vill stärka upp där. Eftersom de kommer att slå mot flygfälten. Och ofta så tycker jag att slår man inte riktigt kass så kan man ju i alla fall få en sufficient warning. Och då kan man ju gå upp med de som är parkerade på backen med. Vi gör så. Sen har vi en card shuffle check. Och då ska vi se. Den här är mindre än den. Så den här högen ska vi blanda om. Den här är inte mindre och den här är inte mindre. Och den där blandar vi aldrig om. Den här blandas. Och när jag väl har gjort det så är vi färdiga med augusti 11.
Eller 11 augusti som vi säger i Sverige. Och vi kommer att påbörja nästa dag med repair och time of day, weather forecast och så vidare. Men det tar vi nästa gång. Välkomna åter!